3312 Anjan primitiv funktion, bara n. Så vi behöver inte ha c, inte samtliga. Så har vi f av x är lika med 1 dividerat med x upphöjt till 2. Så om vi förenklar kanske den, eller inte förenklar, gör om så att x upphöjt till 2 blir täljaren istället, så har vi x upphöjt till negativ 2. Så primitiv funktion nu är vi x upphöjt till negativ 1 dividerat med negativ 1. Förenklar vi det så har vi negativ 1 dividerat med x. Därför att om vi tar f prim av x från den här, så har vi negativ 2 x upphöjt till negativ 2 dividerat med negativ 2. Så ser vi att vi får den lika med 1. Så har vi bara x upphöjt till negativ 2 som vi fick där. Okej? Vi tittar på b. Lite svårare de är just nu. Okej? Då har vi f av x är lika med x dividerat med 5. Och därmed x upphöjt till 2 dividerat med 5. Då har vi primitiv funktion är x upphöjt till 2 dividerat med 5 gånger 2. Vi skriver så. Adderar med x upphöjt till 3 dividerat med 5 multiplicerat med 3. Förenklar vi. Så har vi x upphöjt till 2 dividerat med 10. Adderar med x upphöjt till 3 dividerat med 15. Vi tittar på c. C är f av x är lika med e upphöjt till 3x, hoppas jag. Ja, minus 3 dividerat med x upphöjt till 3. Så om jag gör om den, gör om heter det kanske lättare, rättare ord eller term, x upphöjt till negativ 3. Då så, primitiv funktion blir det e upphöjt till 3x, dividerat med 3. K blir en nämnare, dividerat med en subtraherad med 3. X upphöjt till negativ 2, dividerat med negativ 2. Alltså vi adderar istället. Så att primitiv funktion blir det e upphöjt till 3x, dividerat med 3. Adderat med 3, dividerat med 2x upphöjt till 2. Den här går ner. Och vi har negativ och negativ. Det är därför att det blev positiv. Jag vill titta på d. F av x är lika med 5x multiplicerar med x dividerar med 5. Multiplicerar vi in. Därför att vi har inte lärt oss med multiplikation. Dividerar med multiplikation. Det betyder att vi multiplicerar in. F av x är lika med 5x upphöjt till 2. Subtraherar med 25x. Så primitiv funktionen blir f, 5x upphöjt till 3. Dividerat med 3. Subtraherar med 25x upphöjt till 2. Dividerat med 2.